Eh, Uppgift 5, Diagnos 2, Utvek Utveckla och förenkla. okej okay. mm. Se till... Jag ska skriva A här nu då. A. Jag ska skriva om den X plus 5 i parentes plus 2 multiplicerar med 4 plus 6 i parentes också. Eh, om ni har tal framför parentes, så ni måste multiplicera in den till båda termer, eller till alla termer. Så vi har 3 multiplicerar med x till 3 x. Och sedan 3 multiplicerar med positiv 5 och positiv 15. Detsamma med den andra termen, den här hela, så har vi 2 multiplicerar med 4, och sen den vi kan ta 2 multiplicer med x. Så vi börjar med 2 multiplicer med 4 och det är 8 Sen 2 multiplicerar med x. Det är positiv 2 och positiv x, det blir positivt 2x. Jag använder dem. Eh, ni kanske kommer att se sen. Märka sen varför jag måste använda positiv och negativ den här gången. Eh, 3x är rad med 2x så har vi 5x och sen adderar vi... Jag vet inte om vi adderar det, jag ska inte säga det. Jag ska. Vi har positiv 15, adderar vi med positiv åtta. så vi har positiv 23. Det är en annan penna. B x multiplicerar med x plus åtta i parentes subtraherar det med x multiplicerar med x minus ett i parentes. Nu kommer den där nu. Se till som jag sa att x ska vi multiplicera med båda term. Så har vi x multiplicerar med x, det är x upphöjt till två. <coughs> Och sen adderar vi med, eller jag vet inte om vi adderar positiv x multiplicerar med positiv 8, det är positiv 8x. Ja, Det blir adderar vi. Men däremot, den här andra termen, måste vi tänka på negativ. Så den negativ x multiplicerar vi med, med positiv x så får vi negativ x upphöjt till 2. Och den negativ x, exakt samma negativ x multiplicerar vi negativ 1 det blir positivt x. Så kanske om ni har märkt nu varför det är jätteviktigt för mig att säga positiv och negativ. Därför att produkten blir positiv och negativ. Okej, okay, då har vi x upphöjt till två det med x upphöjt till två, de blir noll. Men däremot vi har nio x och Där är det med 1x, vi, eller 8x adderade med 1x, det är 9x. Min hjärna har räknat redan innan jag säger någonting. Ska vi ta en annan penna. Färdar. Så. C. Så har vi x plus 1 multiplicera med x minus 4. Men nu ser till att ni multiplicerar den första termen med båda termen på andra faktor. Där. Så har vi x multiplicerat med x, det blir x upphöjt till 2, Och Sen x multiplicerat med negativ 4. negativ fyra x. Sen vi har andra termen med den första termen på andra faktor. Så har vi positiv 1 multiplicerat med x, vi har positiv. 1x eller bara x. Sen det nästa är positiv 1 multiplicerat med negativ 4. Det är negativ 4. Sen förenklar den, så har vi x upp till 2. Så vi, här är, vi har negativ 4 och positiv x. Med, förlåt, negativ 4x och positiv x. Så har vi negativ 3x och sen negativ 4 kan vi inte göra mer. Det nästa. Så har vi D. X upphöjt till två. Nej, förlåt. Hur fick jag det? X adderade med tre i parentes i kvadrat. Eh, adderade också med tio X. Den här är kvadreringsregel, jag ska göra genom kvadreringsregel, men om ni kan inte det, den här... Ska jag ska skriva nonsensar. här. Den här x med 3 i parentes i kvadrat är exakt samma som x multiplicerar med, med x med 3 Det är exakt samma som x, x gånger x då. Är, om ni har x upphöjt till 2, det är exakt samma sak som x, x gånger x. Men, och, och då kan ni multiplicera som vanligt som vi har gjort i C. Men jag skulle föredra att ni ska lära er kvadreringsregel. Kvadreringsregel så här att ni ska ta det första, om jag har, jag skriver här under, a plus b upphöjt till 2. Ni skulle ta kvadraten av den första termen, så vi gör det också. Här i det, kvadraten av den första termen. Så. Om det plus är plus emellan A och B, här, om det plus är plus emellan dem, så ni har plus två. Så har vi plus två där också. Och sen produkten av den första termen och den andra termen, Alltså multiplicera med a, multiplicera med b. I det här fallet multiplicera med x, multiplicera med 3. Och sen det sista är kvadraten, det är hela tiden positiv här. Aldrig negativt, det spelar ingen roll vad som finns mellan a och b där i uppgiften. Så kvadraten av den andra termen, alltså kvadraten av den andra termen, och det är 3 upphöjt till 2. Sen vi har 10x kvar, Positiv 10x. Sen vi kan förenkla den, x upphöjt till 2 och sen 2 multiplicerar med x multiplicerar med 3, det blir 6x. Och Sen 3 upphöjt till 2 är 9. <laughs> Som vanligt, min hjärna räknar först innan jag kan säga någonting. Uh, okej, okay, då har vi x upphöjt till 2. Jag tror jag säger okej okay för mycket igen. Eh, addera det med 16 x och sen vi har vi kvar, det är inget mer. Kontrollera gärna genom att använda den här om ni kan inte kan kvadreringsreglerna.